Ja, Lin, innan matchen var du nervös. Hur känns det nu? Ja, nu har det släppt. Det är skönt. Känns bra. Hur snart in i matchen släppte det? När glömde du bort vad det var frågan om? Nej, jag känner väl, ja. Det är just nu efter matchen som det släpper, tror jag. Jag är ändå lite spänd hela. Men det är ju det som gör att man blir taggad också, liksom. Så det känns bra. Matchens lirare, och det var självklart här. Speaker Nisse här borta då, han vandrarhemschefen. Han sa det att jag hade inte tagit ut Linn så hade jag ändrat. Vad säger du om det? Ja, kul att höra. Vad tyckte du gjorde bäst idag då? Nej, jag kände att jag gjorde inte så himla många misstag. Så det känns ändå som att jag tog vara på varje boll. Så det är väl det jag är ganska nöjd med. Ja, det förstår jag. Och nu gäller det att komma ner på jorden, ladda om inför bortamatchen. Mm. Ja, det är på torsdag som gäller nu. Mm. Vad ska du göra fram till torsdagen då? Äta, sova, träna. Det blir inget jobb då? Nej. Nej, jag tror inte det i alla fall. Lycka till borta i Lindesberg och tack för en jättebra match idag. Ja, tack.